som är hitten idag. Men jag vet inte om jag kan sjunga bra. Men jag vet inte om jag rappar bättre än din syra. Men jag vet inte om du är så bra på att sjunga. Men jag vet inte någonting om dig. Du kan inte rappa lika bra som mig. Jag tror Einar helt direkt. Han kan inte skjutsa mig till vara. Han kan inte rappa. Men jag kan rappa bättre än han. And you're gonna have a slap on the face.